I vanliga fall jobbar vi med att ta hand om dina försäkringar. Eller att hjälpa till när olyckan varit framme. Vi ser till att din vardagsekonomi fungerar med sparande och lån. Men idag är det ingen vanlig dag. Idag är det match. Och då håller vi på Leksand. För det är vi som är Dalarnas.